Här står jag i ett jädrans skitväder, men det finns inget dåligt väder, det finns bara dåliga kläder. Åre Cross Country Open, den tredje upplagan. Det har varit massvis med folk att titta på starten. Det var häftigt upp i backen, mycket folk också vid mål. Och så är alla dessa galna skidåkare som tar sig upp för en slalombacke. Jag fattar inte. Men det har varit en härlig dag och det har hänt lite grejer. Här har ni höjdpunkterna från den tredje upplagan i Åre Cross Country Open. Vad ser du minst fram emot idag? Längdskidåkningen, tror jag. Ångest. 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 Ja, det ska bli förbaskat kul. Det är därför jag gör det. Jag älskar när musklerna får jobba riktigt ordentligt. Sjukt. Tungt för dåligt träning. Det är tufft. Jag dör en liten stund då. Ja, det var en uppförsbacke på slutet. Åh, jag har kört den tidigare, men tävling är tävling. Lite mycket jobbigare än förra året. Och vinner första svenska att vinna året Cross Country Open. Det var mycket jobbigare än i fjol. Ja, men det var... Det var väldigt, väldigt jobbigt och tungt idag. Ja, kul att försvara titeln. Och backen var jobbig. I år igen. De körde fort i början. Oskar, Johan, Svante Ovisson. De fick ta i lite grann. Men sen känns det bättre och bättre på slutet. Nu ska jag bygga upp en öl. Bra jobbat. Tack. Mattias Fredriksson. Det här kan räcka långt idag. Det kommer Mattias Fredriksson som vinner. Skrudad i den röda ledarvästen åkte Mattias bokstavligen ifrån sina konkurrenter. Då är Mattias inne på stadion. Så har han bara ett par hundra meter kvar till segern i årets sista världscup.